Prvo poglavje: nedolžnost. Kako je zgubana? Mogoče sem deformirana? Le kako lahko iz takšne majhne luknjice pride dojenček? Mogoče se luknjica razširi, ko izgubiš nedolžnost? Čeprav nedolžna, to zveni skoraj kot nič kriva. Si potem kriva, ko seksaš ali kaj? Tako in tako ne bom tega nikoli počela. Niti pomisliti nočem na to, da bi bila tista mlahava stvar v moji luliki. Le kako si lahko kdo želi kaj takega? Vsaj s fantom ne. Ko boš večja, boš razumela, mi reče starejša sestra. Le kako naj verjamem, ko pa vlači domov takšne butce? Če že, bodo moji takšni, kot je Ville. Rosa är nog ganska mycket jag själv i den åldern, fast jag har hjälpt henne nu i mitt vuxna jag att formulera det som hon känner och sätta ord på liksom, frågor kring normer, varför är det på ett visst sätt och hur skulle det kunna vara annorlunda, hur skulle hon vilja att det var och finns det andra som har tänkt på det här. Så från början var det här tänkt som en faktabok. Jag har velat göra den här boken väldigt länge. Och jag prövade att göra den som en ren text. Jag prövade att göra den som en tecknad serie. Jag blev inte nöjd. Den blev liksom stel och faktaböcker är ju inte riktigt min genre heller annars. Så att, jag försökte ju, inte förrän jag lyckades göra den eller kom på att jag kunde göra det på mitt eget sätt så tyckte jag att det fungerade. Men jag har gjort väldigt mycket research. Stora delar bygger ju på den här, de här 2 tecknade serierna som är instuckna som jag har hjälpt Rosa att teckna själv utifrån sina efterforskningar. Det är ju ganska mycket taget, eller ganska mycket rakt av taget från Det andra könet av Simone de Beauvoir. Och det var en av grundidéerna att jag ville göra Det andra könet för unga som är liksom, som inte orkar läsa den här tjocka boken. Den är ju ganska jobbig. Så det kokade ner till en liten seriesekvens. Ja, det är intressant det här med liksom hur blev det så här? Varför är det just de här normerna som styr våra liv? Och hur mycket styr normer våra liv? Varför har just mamman och pappan sina roller? Det är ju sådana saker som man undrar över. Och faktiskt inser också att det är sånt som går att ändra på. Så, och det här är också den här kända liksom i Det andra könet att med den utifrån blicken som hon liksom upplever inifrån. Det där tror jag många känner igen, just den känslan. Jag har velat göra den i 10 år men det tog kanske 1 år att genomföra själva jobbet. Och då var det ju inte bara den här boken jag läste utan mycket liksom forskning om ganska moderna forskningsrapporter om hur hjärnan fungerar och sånt där. Men jag tror inte att det märks så mycket, men det är mycket sånt underarbete. Och det är ju såklart inte bara för tonårstjejer. Det är ju egentligen, det bästa vore ju om unga killar kunde läsa den. Men det är ju som med mina andra böcker, det är en förhoppningsvis allåldersbok. Den där boken som jag hade velat ha själv när jag var 13. Včasih sem tako naveličana biti jaz. Ne vem pa, kdo drug bi si želela biti. Ko sem še hodila na nižjo stopnjo, sem hotela biti fant. Zdelo se je lažje. Fantje so smeli delati napake, ne da bi jih zato obsojali. Vse v zvezi z dekleti pa je bilo polno nekakšne negotovosti. V šoli nisem na primer nikoli nosila krila, ker je bilo to približno tako mučno, kot če bi bila naga. V bistvu ne štekam,
česa sem se sramovala. A nekaj je v tem občutku, ki se je prilepil name, kot vonj, rahlo sladek, zadušljiv.